Hat direkt. Jag var inne någonstans. Vänta, vad var tråkig min... Kom igen, grabbar! Jag höll fast nu. Åh, här kommer många. Åh! Hinner jag? Åh! Oh! Nej! Åh! Oh! Ah, flytta på dig! Nej! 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 Men... Men flytta på dig! Vad händer? Snart börjar jag dra i folk. Vad gör han? Ja, men skämtar du. Han drog i mig. Men... Liksom... Kom igen! Kör höger verkstad. Okej. Okay. Jag hoppas att tillräckligt många failar här nu, för jag är ganska långt bak. Jag hoppar för tidigt. Men där är jag sist. Jag är sist. Nej, vi kör vänster. Jag kör mitten. Nej! Nej, jag vågar inte köra mitten. Eller jag borde ha tagit mitten. Jag kommer att åka ut här. Åh nej. Nu åker jag ut. Jag måste... Nej! Eller? Kan jag klara mig? Jag kan klara mig. Ja! Åh! Ja, jag kommer att klara. Nej! Klarar ni? Nej. Ja. Rip. Det var för att jag tog mitt och så många unga. Jag hatar mitt! Hur kan jag ens hinna? Jag var längst bak. Jag var verkligen sist och ändå klar. Och vi är nästan precis bredvid varandra. Okej, okay, bara låta dem göra jobbet. Tusen. Jag kan inte stämma. Jag får inte stå upp. Go! Okej, vi har ett problem. Ja. I am stupid. What? Jag skulle så här köpa nether quartz. Och sen så... Så här satte jag ihop dem. Så jag har 64 nether quartz block. Ja. Plus 48. Mycket är det... Vänta, nej, vänta. Vänta, 9 gånger... Jocke, klarar du dig? Ja. S64. Vad fan? 2 pro. Bam, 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 bam. Nej, nej, nej. Ma, what? Hur blev jag ens knockad där? Det är 500. Ah, banan. Bam bam bam. Bam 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 bam. Nej, men så jag kommer... Jag vet inte om jag kommer kvala, eller? Ja! What the fuck, Jocke? Why are you so good? Oh, thank you. So kind of you. Shut the fuck up, liksom. Ja, okej. Okay. Nej, Måns, det kommer bli fotboll! Ja, fotboll, mycket bra! Haha, it's a me, Mario! Åh! Oh, Pog! Woho! Åh! Åh! Ofta är det inte bli fotboll. Yahoo! Vänta, är det där finalen nu, eller...? Okej, det är en timer. Okay. Vilket håll kommer det på? Jag ska dra honom. Vänta, va? Han står ju och fuskar där uppe. Wow! Vänta, hur? Man kan någon som står uppe på kanten, typ. Han skippar allting. Man kan boosta sig upp där genom att hoppa på andra. Ja, jag tror han hoppade upp på han varje... Ja. Ja, nu gjorde han också. Ja. Så han studsade på någon annan. Men släpp mig! What the fuck?
Mm. I got it. Ja, det borde vara en högerkant. Det kommer de säkert fixa också. I want it. Oh, jag behövde det. Bara lite socker för att fatta. Jag ska räkna. Socker. Ah, flytta på mig. Joker. Socker. Sluta putta mig. En. Yay! Om att race-spana säkert upp till kronan. Nej, det blir fotboll! Men hur blir det fotboll? Är inte det en man mindre? Jo, amen, skämtar du. På blåa och sex på gula. Amen, skämtar du. Ah, okej, vi blev det laget. Okej, det kan vara en fördel. Sjukt ändå att det kan bli så när det är ojämnt. Ja, det kanske kan vara dock en fördel för oss. Då blir det mindre kaos i vårt lag. Okej, vi har ju faktiskt bollarna på deras sida, så... Nej. Jaha, okej. Nej, skämtar du? Okej, vad? Vi gjorde ett mål. Vänta, är det blå eller? Nej. Jag är gul, ja. Gul. Okej. Burnt crisp. Okej. Och så bollen laggar ju sönder också. Du har 2 FPS på bollarna. Aha. Det makes no sense, vänta. Bollarna är på typ en helt annan ja! Server. Typ Argentinas server. Vad fan lägger du då? Åh nej, åh nej. Nej! Skämtar du? Jag åkte igenom bollen. Det står 2-2. Åh, nu kommer den som riktigt studs också. Åh, nej. Åh! Ja! Bra. Sund mål också. Vad är andra bollen där? Håll detta nu! Sjukt att bollarna inte kan komma över sina, men gubbarna kan stå uppe på. Nej! Ja! Äntligen har vi ett team som faktiskt inte nickar in självmål, typ. Åh nej, det blir svensk grej nu säkert. Ja, det blir svensk. Man är inte tjonkig om man inte... Jag tror han skulle hoppa av. Alltså, man sträcker inte på sig. Okej, det buggar väldigt mycket för mig med kameran. What? Fick jag inte ta på svansen där? Ja, de bara byttes av typ. Mitt i faten då. Stafett. Här ber vi. Jag måste tänka annorlunda. Så jag bara möter upp honom. Hur får jag inte upp den där? Alltså, vissa har tagit min svans när de är typ 40 mil ifrån nu. Åh, nu är det kaos. Släpp mig. Helt plötsligt hade du den. Det kan jag tro. Har vi någon sån här svänggrej som jag kan studsa på? Här funkar det inte att ställa sig i ett hörn. Upp. Jag tror honom. Det är ingen dans på rosor. Nej, vad? Hur får du ta på den där? Upp med dig. Han är alltid hungrig. Se, hur kan inte jag ta den? De kan ju ta den 40 mil från mig. Hallå?
Hej. Hej. Mamma och pappa. Ja! Yes! Oh! Han vann. What the fuck? Så ja. Det, oh, är det första eller? Det är min andra, är om man räknar med betan. Men om, efter release så är det första. Ja, just det. Nej, jag gillar verkligen inte den svenska ändå, för den är så...